Kristus frid, mina älskade syskon i Herren. Vi ska förkunna Herrens ord. Halleluja, Herre Jesus Kristus, som vill mätta varje själ som kommer till honom. Det ska vi förkunna idag här i Sergels torg-plattan med kraft av den heliga Ande i Jesu namn. Amen, amen. Hallå, hallå. Hallå, mina vänner. Mina älskade, ibland människan glömmer vem han eller hon är. Att människan är ande, själ och kropp. Och eftersom att människan är ande, själ och kropp, så människan behöver bli fri. Men det är ingen fara, låt honom bete sig som en clown, det är okej. Du tror på det här? Du tror, vad gör du med de här då? Vad gör du? Du ska till träningen. Du ska till boxning. Vad gör de med boxning? De som håller på med boxning, de har ingenting med Gud att göra. Det är våld. Ja, men det är sport. Det är bara sport. Det är bara sport. Okej. Okay. Sport. Ja. Okej. Okay. Men hur kan detta vara inte ondska i denna sport? Varför ska jag välja sport där jag skadar en annan? Varför då? Varför ska det vara att han ska skada mig och jag ska skada honom? Och du kallar detta i spott. Berätta för mig. Jag vet inte, men... Man lär sig försvara sig. Så det är du som ska lära dig försvara dig. Är du troende? Ja. Ja, jag är muslim. Okej. Så din Gud är så svag att han inte kan försvara dig, att du behöver försvara dig själv? Ja, men det är bara en sport. Vi är vänner efter och för. Men det är bara en sport. Vi är inte ovänner. Så det, man står och slår sönder varandra och skadar. Jag säger sanningen till dig. Det är samma sak med UFC och MMA. Det är inte E och O. Det där är sanningen. Förstår du? Lyssna på mig nu. Varför skapades vi? För att uppfylla Guds önskan. Uppfylla Guds önskan. Vi kristna tror att Gud har skapat oss för att han älskar oss. Så hans syfte när han skapade oss, det är att han älskar oss. Han är kärlek. Så, jag måste gå, tack så mycket. Var kommer du från? Palestina. Så vi pratar om det där med att mätta, att kunna bli mättad. För människan är inte bara kropp. Så din kropp, min vän, den behöver livsmedel alltså. Hänger du med? För att du ska kunna överleva. Och det håller vi med om. Det är ingen som säger emot det här. Men din ande behöver också mat. Din ande, min vän, din ande. Det finns ingenting i världen som kan mätta din själ eller ditt liv genom materialismen. Det kommer inte göra det. Och inte pengar heller. Och inte att vara kändis. Och inte att kunna liksom spela tuff här eller där. Märker ni en sak som börjar hända nu på sista tiden? Hur den här vinden börjar dra människor egentligen efter det världsliga begär. Och efter lust och efter köttets begär. Den börjar dra människor efter världen mer och mer. Den börjar dra människor efter självcentreringen. Och efter utseende och så vidare. Egentligen om vi tänker efter, vad är människan då? Människan är skapad från jord. Alltså, jord. När Gud tog en liten lera från jorden, han skapade Adam från den. Och han blåste liv i honom. Och då blev Adam människa. Ande, själ och kropp. Problemet är så här, när människan börjar söka något bort ifrån Guds närvaro och relationen med Gud, så börjar de svälta ihjäl. Vad innebär svälta ihjäl? Det betyder lida nöd. Vad betyder lida nöd? Det betyder att det börjar bli ett tomt rum inombord. Och då försöker man täcka det här tomma rummet med det som finns i världen. Det finns ingen annan som kan mätta din själ, min vän. Och kan tillfredsställa din själ.
och ge dig egentligen vad du behöver förutom Herren Jesus Kristus. För vår Gud, han är fullkomlig. Fullkomlig i alla hans egenskaper och av sig själv. Fullkomlig i sin kärlek. Han har all kärlek som kan mätta din själ. Hans kärlek är ovillkorlig, min vän. Han har en ofattbar frid och glädje. Han kan läka alla dina sår. Han kan befria dig. Jesus, all ära till honom när han kom i människoform. Alltså vår Gud. Han sa så här, bland det som han har sagt, han sa så här i kapitel 6 i Johannes evangeliet, vers 35. Jesus svarade: jag är livets bröd. Den som kommer till mig ska aldrig hungra, och den som tror på mig ska aldrig någonsin törsta. Jag upprepar här igen. Jesus säger så här: den som kommer till honom ska aldrig någonsin törsta, och den som tror på honom, alltså, ska aldrig hungra. Man törstar aldrig och man hungrar aldrig när man kommer till Jesus. Vad är det han pratar om? Han pratar om vem han är, tron på honom. Tron på honom. Han sa också i det högtiden i 7:37 i Johannes evangeliet. Han stod och ropade. Han sa: om någon är törstig, kom till mig, sa Herren Jesus. Den som tror på mig, som skriften säger. Vilken skrift? Bibeln. Vad ska det hända då? Det ska flöda levande vatten ur hans innersta. Den som tror på Herren, som Bibeln säger. Inte en del av Bibeln här och där. Nej, nej, nej. Hela skriften. Hela sanningen. Inte en del av sanningen, mina vänner. Och Jesus möter samariska kvinnan i kapitel 4 i Johannes evangeliet. Denna kvinnan, hon hoppar från män till män, från ena till det andra, och lever i äktenskapsbrott, alltså sexuell omoral, samlag utanför en äktenskap. Han mötte henne och han vet vad hon går igenom. Han kan mänskligheten utan till. Det är Gud vi pratar om. Och han sa till henne: det vattnet som jag ger dig, den kommer inte göra att du kommer bli törstig igen. Törstig till vad? Till synden, till orenhet, till köttets begär, till lust. Varför? För då får man någonting som är äkta kärlek, äkta frid, äkta glädje. Det är vad du behöver, min vän. Och det kan du få när du vänder om från dina synder till Herren Jesus Kristus. Gud befaller varenda en på vår jord att vända om från sina synder. Synden är väldigt syndig, och det är inte skoj det där, min vän. Det kan verka liksom så här, någon slags skönhet för stunden. Men efteråt, den är väldigt giftig. Det är som att man skulle servera till en person en tårta som ser jättegod ut och som smakar jättegott. Men egentligen in i denna tårta, det finns en orm. Det är vad synden är. Och det är så här djävulen gör med människor. Han låter dem tro på att det är bra med synden. Det är okej. Och den kan tillfredsställa själen. Det stämmer inte, det är bara för stunden. Sen vad bär den med sig? Den bär död. Bibeln säger syndens lön är döden. Men Guds gåva är evigt liv i Herren Jesus. Så min vän, synden, det är på grund av synden man har djupa depressioner, självmordstankar, hat. Man lever i ständigt ångest. Det är på grund av synden har hela mänskligheten fallit och gått miste om Guds härlighet. Det är på grund av synden Jesus Kristus blev korsfäst för vår skull. Han tog det som lagen kräver. För Guds lag är fullkomlig. Den kräver en rättvis dom. Och Kristus Jesus tog domen för synden, för dig och mig. För att vi ska kunna vända om, inte för att vi ska synda och säga: Jesus har räddat mig, eller hur? Absolut inte. Man syndar inte på nåd, min vän. Det är farligt. Det är livsfarligt.
Kristus Jesus, min dyrbara vän, han älskar dig. Han vill mätta din själ. Han vill ge dig vad du behöver. Det är inte du som vet vad du behöver, min vän. Gud vet bättre än vad du vet. För Gud kan allt och vet allt. Det vet inte du. Det vad du lever i, min vän, utan gemenskap med Herren Jesus Kristus är dårskap. Bibeln säger, dåren säger i sitt hjärta, det finns ingen Gud. Jag upprepar här igen. Bibeln säger, dåren säger i sitt hjärta, det finns ingen Gud. Hela mänskligheten vet att Gud finns. Varenda en vet att Gud finns. Största bevis att man vet att Gud finns, när man blir rädd. Varför ropar själen efter Gud? När människan blir skakig eller det händer någonting, så ropar man, åh Gud, varför ropar din själ efter någon som inte finns, som inte han finns? Det är inte logiskt. Och du säger, nej, nej, det här är bara så. Nej, det stämmer inte. Och sen när man talar illa om Gud och man gör narr av Gud och hånar honom, varför skulle man håna någon som inte finns egentligen, om han inte finns nu? Men detta stämmer inte. Sanningen är att Gud existerar och han finns. Och han älskar varenda människa på vår jord egentligen. Gud vill så gärna förlåta. Han vill befria. Han vill rädda. Han vill mätta själen. Du är ande, själ och kropp, min vän. Ande, själ och kropp. Jesus kan rädda dig. Alkoholen kan inte lösa din problem. Den bedövar ditt samvete. Det gör samma sak sexuell omoral. Det gör samma sak droger. Samma sak med massa apparater i världen. Kolla vilken prestation det finns nu för tiden. Prestation över att jag ska synas. Prestation över vad människorna tycker och tänker om mig. Prestation, det är en sån här, en riktig våg som pressar på för att det, du ska förstå att vi lever i sista tiden. Och många säger, ja, men Jesus sa att han ska komma tillbaka, vad är han då? Min vän, Bibeln säger att Gud, han backar inte från sitt löfte, utan han dröjer på grund av att han vill inte att människorna ska gå förlorat. Han älskar människor. Han vill att var och en ska ha tid till att kunna omvända sig från sina synder. Största bevis på hans kärlek för oss, det är korset. Korset. Korset är Guds kärleksbevis för var och en av oss. Synden är väldigt syndig. Herren Jesus älskar oss så djupt att han vill inte att man ska hamna i evig eld, alltså i helvetet, där som han skapade egentligen för Lucifer och de underfallande änglar. Han kom för att ge oss liv och liv överflöd. Guds rättvisa dom uppenbara sig på korset. Guds lag är fullkomlig. Vi alla har brutit mot Guds lag. Har du aldrig ljugit någon gång? Har du aldrig tittat på någon annan med begär och med lust i ditt hjärta? Har du aldrig tagit någonting som inte tillhör dig? Har du aldrig haft en avgudadyrka? Du har brutit mot Guds lag. Och den själen som bryter mot Gud och syndar emot honom, den ska dö. Och döden kom in redan innan lagen uppenbarade sig, när Adam och Eva skyldes från Gud på grund av synden. Att de tog emot lögnen som djävulen talade om att de skulle bli som Gud. De blev aldrig som Gud. De skyldes från Gud. Mina vänner, det som står i skriften i Bibeln, det har skett. Och det kommer till uppfyllelse. Jesus har uppfyllt nästan alla profetier. Alltså profetior som man profeterade om honom i Gamla Testamentet. Min vän, Bibeln berättar om den tiden vi lever i. Den tiden vi lever i, det står i Bibeln att i sista tiden ska komma skändliga och lydiga. Människorna ska älska sina begär och lust och pengar mer än Gud. Och många av dem kommer ha skepnad av tro, men inifrån de ska förneka dess kraft. Det är inte pengar som mättar dig, min vän. Det är inte det. Det är inte materialismen som mättar dig.
Det är inte vad människorna säger till dig som mättar dig. Utan du behöver Guds heliga ande, min vän. Du behöver öppna ditt hjärta för Jesus. Jesus är den enda som har älskat dig med ovillkorlig kärlek. Jesus är den enda lösningen för dina problem. Han är den enda lösningen för vad du går igenom. Inuti dig, jag pratar inte om utanför. Inuti dig, du är ande, själ och kropp. Min vän, du har syndat emot Gud. Oavsett om du vill bekänna det eller inte, det är en fakta och det är sanningen. Sanningen kommer inte bli mer eller mindre sanningen varför du tror på den eller inte. Den är sanningen. Och vi ser orenheten i massa tempel som viger homosexuella, och de kallar sig kristna. De viger kille med kille, tjej med tjej, och de kallar sig kristna. Det där är en antikrist ande och det är djävulens tjänare. Och Bibeln berättar om den här. Det är tecken på att slutet är nära. Så det där är ett tecken. Förstår ni? Samma sak när man vill inte öppna sitt hjärta i Noas tid. Gjorde inte Gud det han sa? Jo, det gjorde han. Och de dränktes med vatten. Och Sodom och Gomorra också. Det sändes eld över de 400 år han väntade. Och de vägrar att vända om. Då kom domen. Och Jesus kommer att komma med hans rättvisa dom. Han är väldigt tålmodig. För att han vill inte att du ska hamna i evig eld. Han vill förlåta dina synder. Han vill rädda dig. Han vill befria dig. Han vill läka dina sår. Han vill ge dig kärlek och frid och glädje. Och liv överflöd och evigt liv. Jesus vill inte att du ska gå förlorad, min vän. För Jesus sa i Bibeln, för vad hjälper en människa om hon vinner hela världen men förlorar sin själ? Och vad kan en människa ge till lösen för sin själ? Du kan testa vad du vill, gå vad du vill, gör vad du vill, tyck vad du vill och väl vad du vill. Men ingenting kommer att mätta din själ. Och ingenting kan tillfredsställa din själ eller kunna stänga den här gapen inuti dig och det är tomheten som förtär dig och äter upp dig, förutom en sak, att du vänder om till Herren Jesus Kristus av hela ditt hjärta och ångrar dina synder och bekänner dina synder till honom och låta dig bli en ny skapelse genom dopet i Fadern och Sonen och Heliga Andes namn. För det är då du försonas med Gud. Det är då du kommer få din sanna identitet. Det är då du kommer bli fri. Du är aldrig fri utan Jesus Kristus. Alla som lever i synd är djävulens barn. Och de är slavar åt synden. De är slavar. Rättfärdigheten får du inte av dig själv. För du är full av synd. Vi alla har ärvt synden. Och vi praktiserar synden och vandrar i synden. Det finns ingen frihet utan Jesus Kristus. Själen som syndar, döden ska dö. Och döden kom in i själen. Och vi dog trippeldöd, andlig, beteendemässigt och köttlig. Och denna straffet för denna döden kommer längre fram för att ge oss nåd. Och en gång en chans att kunna vända om och bli räddad, det gör Jesus genom att han fullbordar allt på korset. Det finns ingen tempel som kan rädda dig. Det finns ingen människa som kan rädda dig. Det finns ingen gärningar som kan rädda dig. Det finns bara en som kan rädda dig. Och han är världens frälsare. Och den enda Herre och Gud. Och hans namn är Jesus Kristus. Han har namnet över alla andra namn. Han har besegrat djävulen. Han har besegrat synden. Och han har krossat mörkret. Herren Jesus Kristus har all makt. När han öppnar en dörr, ingen kan stänga den. Och när han stänger en dörr, ingen kan öppna den. Han älskar dig, min vän. Du kan bli ett Guds barn. Du kan vända om. Du kan bli räddad. Du kan bli fri från onda andar. Djävulen, han är livrädd för namnet Jesus Kristus. Varenda ond ande darrar för namnet Jesus Kristus. För Herrens namn är namnet över alla andra namn. Jesus Kristus har all makt. Du kan åkalla Herren Jesus Kristus av hela ditt hjärta. Och vända om från dina synder. Och han räddar dig, min vän.
Vänta inte, min vän. Ta ett rätt beslut att vända om till Gud, för han är barmhärtig och nådig. Och han är en god Gud, och han älskar dig, han vill rädda dig, han vill befria dig. Sluta sök falsk tröst hos din vän eller din granne. Många av dem, de vet inte vilken tröst de ska få, så de brukar springa till sängen. Och de sover ännu längre istället, för de vet inte vad de ska göra med deras liv. De vaknar med depression, sover med depression. Och vissa av dem, de börjar söka hjälp hos psykologer som ger dem lagliga droger som gör dem värre istället. Min vän, vill du bli fri från din depression, från din ångest, från din hat, från din rädsla, från onda andar, självmordstankar, från slaveriet av synden, kom till Jesus Kristus. Ta emot Herren och bli räddad och bli fri, för tiden är nära. Ingen av dina vänner kan rädda dig. Ingen familj kan rädda dig. Ingen självgodhet eller självrättfärdighet kan hjälpa dig förutom Herren Jesus Kristus. Han är Herre och Gud, och han har all makt. Han älskar dig. Han älskar dig. Jo, Jesus Kristus älskar dig. Jesus Kristus är inte en vanlig profet som vissa sa. De här är falska profeter som kommer efter Jesus. Det där är falsk budskap. Profeten är i Bibeln. I Bibeln, ja. I Bibeln. I Bibeln. Profeterna och lagen vittnar om Herren Jesus Kristus. Att han är en levande Gud och Herre och frälsare. Och var och en som tror på hans namn ska få förlåtelse för sina synder. Jesus Kristus har all makt och han kan rädda dig. Vad hjälper dig när du har tillstånd i ett land men inte har tillstånd i himmelen? Vad hjälper det? Vad hjälper det? Vad hjälper det dig när du har plats någonstans men du har inte plats i himmelen? Vad hjälper det dig när ditt namn blir känd här och där, men ditt namn blir inte känd i himmelen och du skrivs inte i livets bok? Vad hjälper det dig? Du som går efter din köttets begär och lust och försöker mätta vad ditt kött vill ha, det hjälper ju inte dig, min vän. Det hjälper ju, det blir bara värre. Det blir bara värre. Du ska inte tillbe det skapade, du ska tillbe skaparen. Och vår skapare som har all makt, han tog människoform för mer än 2000 år sedan. Han är allas Gud och Herre, Jesus Kristus. Han kom för att betala med sitt dyrbara blod på korset för dina och mina synder. Han är den enda som kan rädda dig och förlåta dina synder. Alla andra vägar leder till helvete, men vägen till himmelen är bara genom Jesus Kristus. Amen. Ja, mina älskare, vi fortsätter. Vi ses snart i Åhléns City, Stockholm. Var välsignad. Okej, då är vi uppe här vid Åhléns City och vi ska fortsätta evangelisationen. Thank you.
Allting har en mening, det finns ingen utan mening. På riktigt, butiken är inte utan mening, utan det är meningen att man ska kunna få in och att det ska kunna finnas personal. Så det finns ett mål med det. Så vad är målet med att vi finns? Vad är meningen med det? Ja, det är fint. Okej. Okay. Att vara lycklig. Hur ska du hitta det där? Bra familj. Va? Ja, det är människor. Och det är begränsningar. De är begränsade. Alla människor är begränsade. Visst? Och deras kärlek, den är begränsad. Ingen vet vad jag menar? Vad de kan göra, det har en begränsning. Vi behöver kärlek utan gräns. Förstår ni? Vad vi behöver har någonting som är ofattbart. Inte för stunden, ja det känns sådär. Och sen vet man inte, sen ska man prova på något annat. Och man springer efter känslor som förändras. Meningen och målet med livet, att lära känna Gud som har skapat oss. För utan honom, vi skulle inte ens komma till. Egentligen. Ingen med? Och när jag pratar om det här, jag pratar om religion. Utan jag pratar om en relation med levande Gud. Vad innebär levande? Det betyder han existerar och han talar och han hör. Och han kan uppenbara sig också. Det är ingenting som har med illusion att göra. Ingen är med? Och han uppenbarar sin kärlek för ungefär 2000 år sedan på korset. Och vi pratar om Jesus Kristus som älskar människor ovillkorligt. Och han är den enda som kan förlåta våra synder. Vi hittar oss själva och vår identitet när vi vänder om till honom. Vi får kärlek från honom, ovillkorlig kärlek. Vet du vad det är ovillkorlig kärlek? Det vet jag inte det. Det betyder att det spelar ingen roll om jag är tjock eller smal, kort eller lång, vit, svart eller gul. Okej? Okay? Om jag är hel eller om jag är handikapp. Om jag har misslyckats med något eller lyckats. Han älskar mig med oförändlig kärlek, ovillkorlig. Vem kan du hitta bland människor? Det finns inte bland människor. Det är villkorligt. Sen ibland kan älska en person sådär, men du kan inte älska alla. Han är oändlig i sin kärlek. Han älskar alla människor. Och Bibeln säger i kapitel 5, vers 8 i Romarbrevet, Gud bevisar sin kärlek för oss. Medan vi ännu är syndare, tog Jesus för våra syndare på korset. För vår skuld. För att vi alla har syndat emot Gud. Och Gud är rättvis. Där han dömer rättvis. Men han vill rädda oss. Och vi lever i en trasig värld. Ni kanske märker inte att det är en trasig värld. Att det blir bara värre och värre. Det står ju i Bibeln att det ska bli värre. Det finns redan profeterat i det i Bibeln. Men Jesus kom och tog våra synder på korset. Så att om vi vänder om och tar emot honom. Och det han gjort för oss på korset. För han har inte bara blivit korsfäst och det blev begraven. Han uppstod på den tredje dagen. Och det är därför vi tror. Den här tron, den ger oss. Alltså hur ska man säga, det ger oss ett ofattbart hopp. För vi vet att vi kristna troende, vi kommer lämna livet när som helst här på jorden. Och vi är inte rädda för döden för att vi vet vad vi är på väg. Och vi är inte på väg till helvete som Gud har skapat egentligen för onda andra. Hur kan man bli räddad? Det är genom att man tar emot Jesus Kristus. Genom att kalla på honom och säga, kom in i mitt hjärta, förlåt mig alla mina synder. Jag vill vara ett Guds barn. Det var så. Så sänder Gud sin heliga ande. Man blir döpt i Fadern och Sonen och Helige Andes namn. Man får förlåta sig för sina synder. Så får man börjar fyllas av Guds ande. Alltså kärlek, frid, glädje. Förstår du? Då kommer man inte längre tygga kärlek från de andra. För man har fått en ofattbar kärlek. Den här tomma rummet som vi har inombord. Tomma rummet som vi har här på rummet. Den tomma rummet inombord. Alltså, jag känner inte dem, men de såg kameran. De ville den tomma rummet som vi har inombord, tomheten, det skedde på grund av att vi gick från Gud. Men Gud som älskar oss med evig kärlek, han lämnade inte oss. Han visste vad han skulle göra på korset.
egentligen med hans plan. Han har redan talat det där i Gamla testamentet. Och profeterna profeterade vad Gud skulle göra när han skulle komma med en form. Och den mänskliga formen från Jesus och Maria. Jag vet om ni har läst om det. Ni har det? Okej. Så det enda vi vill att ni ska veta är att ni är värdefulla och Jesus älskar er jättemycket. Och man kan bli frälst. Vet du vad frälsningen är? Du vet det. Eller har du hört det här? Okej. Och det här handlar om liksom den fria viljan. Som var och en människa kan välja det. Det är ingenting som man är tvungen. Vill man ha sann kärlek, frid, glädje, förlåt, förbjuder, synder. Då vänder man om till Gud. Och man tar emot vad han har gjort för oss. Så börjar det bli en relation. Det är inte religion utan det är en gemenskap och relation. Han älskar, Jesus älskar dig jättemycket. Och han älskar din vän också. Har ni biblar hemma? Om du får en sån, vill du läsa? För vi brukar dela dem gratis. Kanske så att tveksam va? Men en sån kanske. Vad heter du? Ja, oh, vad fint man. Jag heter Wasim, det här är Kim. Och du heter? Ja, oh, du heter. Jag heter Ah, det är okej. Kanske kan ni en sån här till din vän? Hörrni, ni får ha en jättefin helg båda två. Hejdå. Hörrni, vad gör ni för det? Vi ska till Spesas. Sen då? Sova. Okej, sen då? Vakna. Okej, och sen då? Sen? Ja. Och sen då? Leva mitt liv. Ja, och sen vad är meningen med det? Det är vad du gör. Va? Det är vad du gör. Ja, men vad är syftet med det? Syftet med att vad då? Vad är det man vill? Jag vill leva framåt. Ja, sen då? Du kommer att leva och sen kommer du ta slut. Så vad är meningen med det? Det är meningen att jag ska göra någonting. Ja. Sen ska jag dö. Ja. Och sen ska jag börja om på nytt. Men om det är meningen att du dör. Ja. Så om det var meningen, så varför kom man till för överhuvudtaget? För att man ska göra skillnad. Hur kan du göra skillnad? Det är bara att göra någonting. Göra vad? En video. Sen då? Skaffa barn. Sen då? Det är meningen blir att skaffa barn. Det stämmer inte. Man förökar sig. Det är en del av det, men det är inte helt och hållet. Det är inte det. Tråkigt. Meningen med livet är att vända om till Gud. Och lära känna den som har skapat mig. För att utan honom skulle jag inte ens finnas till. Jag skulle inte komma till. För den här gapen som finns inuti varje människa, det tomrummet, den försöker man lätta och fylla genom allt som finns i världen. Och du kan nämna vad du vill. Du kan ta materialismen, du kan ta sexuell omoral, alkohol, att hoppa från ena plats till det andra, från land till land, att byta arbete, byta utseende, byta partner, och du kör på. Alltså det är nästan utan gränser det där. Och det tar inte slut. Och människan hela tiden letar efter sig själv, efter sin sanna identitet. Och den vet inte vad den ska göra alltså. Och sen börjar den tigga. Den börjar tigga efter uppmärksamhet. Förstår du? Ja, men säg att jag har en fin frisör, säg att det är fina byxor och en och andra. Förstår du? Och den här känslan som man försöker mätta, men den blir aldrig mättad. Varför? För känslorna förändras. Sannoliken är människan måste komma tillbaka. Om den vill ha meningen och målet med livet. Och kunna ha en sann kärlek och frid glädje. Och glädje, den måste vända om till Kristus Jesus. Som har tagit våra synder på korset. Och han kom för att rädda oss från det vi går igenom. Förstår ni? Synden är väldigt syndig. Synden är fruktansvärd. Det är på grund av synden de äter upp varandra mänskligheten. Det är på grund av synden man försöker vara större och en annan ska vara mindre än mig. Förstår du? Det handlar liksom om stolthet, högmod. Och allt det där, det var Lucifer gjorde. När han inte var nöjd att han var en av änglarna. Han ville vara själv som Gud. Då Kristus sänkte honom. Med tredje del av änglarna ungefär. Förstår ni vad jag menar? Och det är det här. Jag kan. Jag vet. Känner ni igen det här? Jag kan. Jag vet. Och sen går man in i väggen.
och man misslyckas med det ena och det andra. Sen man vill inte liksom erkänna att man är misslyckad, så börjar man sätta på sig masken. Vad är det? Hänger ni med vad jag menar? Det är kärleken som Jesus kan ge er. Den är ofattbar, obeskrivlig, ovillkorlig, gränslös. Spelar ingen roll hur lång du är, hur tjock, hur smal, vilken hudfärg du har, vilken bakgrund, vad du har lyckats och misslyckats med. Förstår du vad jag menar? Och vad du kan åstadkomma eller inte, Jesus älskar dig. Men frågan är, vill man ta emot hans kärlek? Vill man ta emot hans förlåtelse och det han gjorde för oss på korset? Han säger, ingen har större kärlek än den som ger sitt liv för sina vänner. Och det gjorde han för oss på korset. Jag är konfirmerad. Jag tror på att det finns. Men man, det är skillnad. Men okej, vi ska inte underhålla er mer. Men är ni intresserade att läsa om man skulle ge er någonting? Har du en son hemma? Du har. Har du en sån? Ja. Du har det? Okej, men då kan vi lämna en sån här till er varsin. Ni vet att man kan ta emot Jesus genom att prata med honom. Jag skojar nu. Genom att säga, kom in i mitt hjärta och han följer er med kärlek och leder er. Och sen ska ni gå till en levande församling där ni växer. Och vår Gud kan dränka er med sin kärlek. Här i världen finns ingenting som kommer mätta era själar, tro mig. Utan ni kommer bara vara cirkulera runt er själva. Men Jesus älskar er. Och jag tror att han kan göra allt nytt i era liv och han kan välsigna er. Vad heter du? Det där är Kim. Och hälsa er vän från oss. Och hörni, ni ska ha stort tack för det här samtalet och ha en fantastisk hel. Om inte ni har någon fråga. Han kan befria dig, vänner. Jesus älskar dig och kan förlåta dig sin bror. Man kan inte söka fri på honom. Han stann finns i Bibeln. Ha en fin helg, Johan. Det står ju Joel i sista tiden när jag ska utgjuta min ande, säger Herren. Det är en profetia som uppfylls på pingstdagen. Ska du ta med henne lite? Du vet vad jag sa för dig. Vad har du kommit fram till? Får ni fyllning där? Ja, det är en allmän plan. Men vad kommer du fram till? Att vi kommer dö. Då vet Gud bara. Ja, men bror, inte med dig. Gud inte han vill uppenbara sig till dig. Och ge dig sanningen in i tiden. Och han vill att du ska veta vem han är på riktigt. Inte bara att han bara finns. Förstår du vad jag menar? Utan vi pratar om att lära känna. Så som jag pratar med dig, du pratar med dig, Gud är allt mäktig i dig. Förstår du? Så sitta inte och vänta på den där dagen. Utan jag uppmanar dig och uppmuntrar dig till att säga till Gud och uppenbara dig för mig. Vi skapar dig och vet vem du är. Jag vill lära känna dig på dig. För det finns så många vägar som finns här i världen. Men det kan inte finnas så många vägar till dig. Det måste finnas på en.
och jag vill veta vem du är. Och vad är din väg? Jag vill lära känna dig. Det är om du vill ha honom. Om du vill ha Gud och du vill lära känna dig. Och jag säger till dig, när du kommer till att lära känna Gud, han kommer mätta din själ med kärlek och frid och glädje. Här i världen, det är en cirkel alltså. Det är en karusell. Det hjälper inte, förstår du det? Den bara låter människan bli mer splittrad, mer tom, mer deprimerad, förstår du? Det hjälper ju. Och ingenting här i världen kan mätta din själ, förutom Guds nåd och hans kärlek. Var kommer du ifrån? Jag, Afghanistan. Farsi. Wow. Är det gott om? Ja, det är bra. Jag vill bara att ni ska veta att Jesus älskar dig. Kan ni ge nåd och kärlek och förlåtelse? Ni bara befälla för honom. Ja, vi har en. Vad sa du? Ja. Och vad är det för tro? Jehovas vittnen. Men Jehovas vittnen, de tillber inte Gud, ni vet. Det är inte sant. Tänk efter, det är inte osikt. Det handlar om tro. Jag har det så bra. Förstår du vad jag menar? Yes. Tänk efter, min vän. De är offer, stackar. På grund av deras familj och sådär som har blivit lurade. Jesus älskar er, han förlåter era synder. Ingen har större kärlek än Jesus. Jesus älskar er. Har vi någon fått den? Oh, okej. Okej, jag visste inte. Vad är det här, Nico? Vill du inte evangelisera mig? Säkert? Okej. Hörrni, Jesus älskar dig. Du bara Jesus kan förlåta dig. Och alla har syndat. Tänk på det. Varsågod mina vänner, Jesus älskar er jättemycket. Jag ser kan ni er mening om målet med livet. Men det är såhär. Hitta en nej. Ni vet, döden har ingen åldersgräns. Det finns en evighet. Ja, det är det så. Jag vill inte till nu. Nej, men det, jag pratar inte om det heller. Men att du är en evighetssvar, så det här är din kropp. Det här är din kropp. Men du har också en kronan som det är precis som det är. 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 Det är en fakta. Är det någonting som man kan inte liksom vara igelig ner liksom? Har du tänkt på vad du hamnar efter dig? Inte. Om jag säger till dig, det finns himmelen. Och det är evigt liv där också. Och det finns helvete och det är evigt. Och att Jesus älskar dig och han inte försöker din skull. Förstår du vad jag menar? För att du och jag allihopa har syndat emot Gud. Och Gud är inte bara kärleksfull. Amen. Evigt. Och inte bara kärleksfull och nådig och sådär, utan han är också rättvis. Och det han vill ge, han vill ge dig mening och målet med livet. Han vill ge dig din samma identitet. Han vill förlåta dina synder. Nej, men det är sant. Ja, jag förstår. Kan man lämna sådär till dig? Ingen har större kärlek än Jesus, tror mig. Tänk på det. Du kan få det gratis. Nej, det är inte. Ingen far. Ha en fin här. Hej, söt ros. Här, du kan få det här, det är gratis om du är hit. Det är sant. Hej Sam. Är det okej att man lämnar det här till dem gratis? Det är okej. Okay. Vill du ha det så nu? Tack.
Jesus kan befria er. Ni kan bli fria. Jesus älskar er, säger du kan befria er och rädda er. Det är sant. Jesus älskar er. Vi har en tid här. Har vi mer? Det finns inte. Jag får hämta hemifrån mer. Så vi kan bli... Va? Ja. Jesus älskar dig jättemycket om det här. Har ni aldrig tänkt på vad det ska vara? Hej vännen. Vet du hur mycket Jesus älskar dig? Det är bra, tack ändå. Okej, men tänk på det nu. För att människor slipper att sluta vara rätt på jorden. Måste man ta vägen efter det? Tänk på det. Mina vänner, var ska ni hamna efter världen? Killa, kom. Kom. Okej, vi säger att man har pengar. Kan man köpa frivillig glädje eller kärlek? Ja. Kan du köpa det? Det kan du inte. Nej, man kan inte vara hungrig. Men snälla rara du. Kolla hur gammal du är och vad du säger. Det handlar om en lust och synd som inte kan mätta någon. Jesus befriar mig från sexuell omoral, hat, bitterhet, cigaretter, alkohol, droger, försäljning av droger. Jag var kriminell. Jag var helt förstörd. Han förvandlar hela mitt liv. Han förlät alla mina synder. Jag blir totalt förvandlad. Jag fick meningen och målet med livet. Jag är fri. Om jag dör nu, jag vet inte vad hos Gud är evighetens evighet. Jag kommer inte vara i helvetet där djävulen ska vara. Hänger ni med? Våra liv kan sluta här på jorden när som helst. För det är fakta, man kan inte förneka det. Och saken är så här att ni är älskade av Jesus. Han älskar er jättemycket. Han vill inte att ni ska gå förlorat. Han vill ge er vad ni behöver. Ja. Förstår du? Han vill ju din kärlek och frid och glädje. Hallå, Leo, kom med. Leo! Men det är en fri vilja från var och en. Vad man väljer. Ja. Det där är ingen illusion. Det är sanningen. Jesus Kristus kan uppenbara sig för var och en som söker honom i sanningen. Han är där med mig. Han är där med Kim. Som står där i filmen. Du kan skriva liksom Jesus saved me, he saved my life i YouTube. Du kan kolla hur många vittnesbörd som helst. Vi människor behöver kärlek och frid och glädje. Förstår ni vad jag menar? Men den kärleken och frid och glädje som Jesus har, ingen annan kan ersätta den. Och inget annat. För den är gränslös. Har du läst någonting om det? Ja, jag har läst i skolan. Och typ en, två sidor i bilen. Vad snäll det är. Om du får det här om dig, vill du läsa den? Ja, jag kan läsa den. Ja. Är du säker att du vill ha en sån? Ja. Nej, du. Ja. Är du uppriktig mot mig? Ja. Kom, du kan få en sån. Ja, för han skrev du, jag, till David.
dansat en gädda. Tack. Vad heter du? Jag heter Oliver. Ja, du har fint namn. Jag heter Wasim. Och dina vänner? Adrian, Nisse, Leo. Ja. Okej. Men hörni, ha en underbar helg. Tack så mycket. Hej då. Jesus, jag älskar dig. Vad ligger det? Vad har vi för tid då? Okej, mina vänner, då tackar vi herren för den här MMA-sessionen och vi uppmanar er att prenumerera på kanalen, att sätta en tumme på notifikationsknappen, att ge en like, men framförallt att ni sprider klippen så att fler kan höra Guds ord, ta emot, bli frälsta och komma in i Guds rike. Gud välsigne. Ja, vi tackar vår Gud och vår Herre för hans nåd, Guds heliga andes hjälp och det verk som han gör i och genom oss, mina älskade. Fortsätt att be för oss. Be ivrigt för vår älskade broder Kim. Jag vädjar till var och en av er. Be för vår älskade broder. Och fråga inte varför. Utan om heliga anden uppenbarar det är en annan sak. Men be för vår älskade broder. Vår älskade broder behöver vår bön. Så som vi ber för de andra och så här, vi behöver också bön. Inte bara ibland här och där, nej, ofta, hela tiden. Hela tiden vi behöver varandras bön, mina älskade. Hör ni mina älskade syskon i Herren? Som det står i skriften, till sist blir styrkta i Herren och hans väldiga kraft. Släck inte anden. Fortsätt att välsigna och förbanna inte. Älska och förlåt så som Herren har gjort och gör med var och en av oss. Ja, mina älskade. Var beredda och var inte rädda. Tiden är nära, halleluja. Skaka av er allt som håller på att göra det konstigt i tankar eller i relationen med Herren. Det är inte värt. Det är inte värt. Bibeln säger om vi har uppstått med Herren så ska vi vara att tänka på det som är ovan, inte på det som är på jorden. Där. Att han har varit, rest upp oss med honom och välsignat oss i vad? I det allt. Andliga välsignelse. Tänk på det, halleluja. Låt er uppfyllas av den heliga ande och förnyas till ande och sinne och tjäna Herre, var brinnande i anden, halleluja. Tiden är nära, mina älskade. Tiden är nära. Blicka inte här eller där. Eller hit eller dit. Fortsätt. Bara fortsätt. Tjäna Herren, halleluja. Tjäna Herren med glädje. Vår Gud är värdig att ta all ära. Och vi älskar honom. Alla är honom som har älskat oss först. Vilken nåd vi har i Kristus Jesus, min älskade. Om det är första gången du ser mig, min vän, du har tagit emot Jesus. Det kommer att vara frälsningsbön på slutet. Be min älskade och ta emot Jesus. Tiden är nära. Jesus älskar dig och han vill inte att du går förlorad. Kristi nåd och frid och kärlek med er allihopa i Jesu Kristi namn, mina älskade. Amen.